Jag jobbar som folkhälsosamordnare i Tranemo kommun. Jag sitter inte med en person och berättar för den personen hur den personen ska leva sitt liv. Utan jag skapar förutsättningar för att den personen ska kunna till exempel gå ut och träna. Man hjälper till med allmän information för att man ska kunna veta vad man ska äta. Vi jobbar mycket alkohol- och drogförebyggande. Att ungdomar under 18 år ska inte ha tillgång till alkohol, droger eller tobak. Andra områden som vi arbetar med är till exempel läger för ungdomar. Och då brukar vi ofta diskutera politik och delaktighet. Och detta är en väldigt viktig del i kommunen, att få ungdomar mer delaktiga i samhället och i det politiska arbetet. Folkhälsovetenskapliga programmet på Göteborgs universitet har tre inriktningar. Det är genus, epidemiologi och hälsoekonomi. De här tre inriktningarna har hjälpt mig jättemycket i jobbet. Speciellt genus och epidemiologi. För de är så basala inom folkhälsoarbetet. De gör att jag har den bakgrundskunskap som krävs för att kunna presentera ett bra material för politiken. Eller för att faktiskt få cheferna att satsa på ett visst speciellt område. Efter utbildningen så kan man jobba med väldigt många olika bitar. Man kan jobba som utvecklingsledare med inriktning till mot jämställdhet, genus. Man kan jobba som drogförebyggare och brottsförebyggare, hälsopedagog. Man kan forska vidare. Man kan jobba inom länsstyrelsen, kommuner, landsting, staten. På väldigt, väldigt, väldigt många ställen. Det som gör att jag brinner för det här jobbet är engagerade människor. Det finns så fantastiskt mycket engagerade människor. Det finns så mycket människor som jobbar ideellt. Det finns så mycket människor som sitter på arbetsplatser och brinner för det de gör. Och om jag med lite hjälp kan få dem att engagera sig lite mera, så är det helt fantastiskt. Och det gör jag känner att jag gör någonting bra för någon annan. Och det är verkligen en tillfredsställelse. Både far och mor, morfar och farfar och allting ska kunna vara samtidigt och motionera, liksom motionera och trivas ihop. Ja.